Så, hej och välkommen till lektion genomgång i kursplan 2 i design. Det har väl varit en vecka där det har varit lite strul eller lite bekymmer med att få igång vissa miljöer. Men förhoppningsvis så har de allra flesta kommit igång. Efteråt så kommer jag finnas tillgänglig i Discord för de på distans och självklart här i sal. Så då öppnar vi upp H430 och har man fortfarande problem med labbmiljön så hoppar man in där efteråt. Så ska det nog kunna lösa det i den sammanhangen med. Så vi slipper ha bekymmer med det längre fram. Veckan handlar lite om att vi ska strukturera upp vår CSS lite grann med hjälp av det som heter SAS, som är en CSS-preprocessor, så det vill säga en programvara som tar specifika filer och sen gör den om det till CSS i slutändan. Så vi kommer skriva vår CSS i det som heter SCSS-filer och sen kommer SAS då ta våra CSS-filer och gör om det till en CSS-fil som vi då kan visa upp på en webbplats. Vi kan ju inte direkt visa upp CSS-filer, men vi kan direkt visa upp CSS-filer i en webbplats. Så det är därför vi vill använda oss av en sån här preprocessor som gör att vi kan få lite struktur och inte bara en enda lång CSS-fil som vi väl kanske har varit vana vid tidigare. Vi kommer också titta lite på typografi då och sen tänkte jag bara prata lite kort om hållbarhet innan vi drar igång. Som ni har märkt så finns det här ju som en tråd här genom de första tre kursmomenten. Denna veckan så ligger det en video på Canvas, Downsides of Digital. Och tanken med den videon är lite att se hur bidrar internet, hur bidrar datorer med att vi kan göra så. Och då kommer vi titta lite på hur de här olika bidrar med jag kan välja så här också. Hur vår digitala värld bidrar till de här klimatkrisen eller problemen vi har just nu med att världen inte riktigt fungerar. Vi är nära de här tipping points som Rockström pratade om i förra veckans kursmoment. Kan vara bra att veta. Och sen nästa vecka så kommer vi titta på några av de fördelarna som digitaliseringen bidrar med i de här sammanhangen inom design då. Och vi kommer ju sen jobba i kursmoment 4, 5 och 6 med olika perspektiv på det här hållbarhetsperspektivet som vi har haft. Där vi ska försöka titta lite på hur vi som programmerare och designer kan bidra till en bättre. Men jag tänker att vi ganska så snabbt så hoppar vi på de här övningarna. Och egentligen så börjar vi direkt med den här, kom igång med SAS och NPM-övningen. Vi har sedan tidigare installerat Node.js och NPM. Och har man inte det så vet katten om man tar sig igenom kursmoment 1. Men det kan väl i alla fall vara bra att ha gjort det nu i det här tillfället. Node.js och specifikt NPM är något som, jag vet inte om det är nödvändigt onda som webbutvecklare, men det är i alla fall ett sån här package manager som är något som vi definitivt kommer använda som utvecklare längre fram. Och vi börjar då så smart här i den här kursen. Det som jag kommer göra idag är att jag kommer ta mitt EFO-tema från kursmoment 1. Jag kommer kopiera in det så vi skapar ett kursmoment 2-tema. Och sen kommer jag då installera massa olika paket vid hjälp av NPM. Och sen kommer vi helt enkelt sätta igång med att titta på lite olika filer. Vad som händer när vi kompilerar och så vidare. Så vi kopierar väl temat. Viktigt nu att man följer de instruktioner som står här uppe så det blir rätt vart man står hela tiden.
Så jag har ställt mig i Mi Portfolio. Så där bör vi kunna kopiera helt enkelt med hjälp av det här rsync-kommandot. Så det vi gör här är att vi tar då EFO-katalogen, Themes EFO, och sen kopierar vi över det i Themes 0.2. Och då ser vi då vilka filer som kopieras över. Så lite olika tweak-filer, den här style.css, de här katalogerna. Och väldigt viktigt är att man får med den här pico-theme.yaml-filen med också. Och då vill vi, för att vi ska kunna installera paket och för att vi ska kunna spara de paketen som vi installerar genom att till exempel när vi lägger upp det på Git och vi vill dela med oss av vilka paket vi installerar, så behöver vi ha det som heter en package.json-fil, som är en JSON-fil som pratar om för NPM vilka paket som är installerade, lite olika skript vi vill köra lite längre fram. Och för att få en sån fil så skriver vi in npm init minus minus yes. Skriver vi inte minus minus yes så kommer vi få massa frågor om vad vi vill döpa den till. Och jag misstänker att vi då behöver stå i Themes-katalogen när vi gör det. Det är där vi vill lägga den. Anledningen till att vi lägger installationen av den här package.json-filen i Themes och inte direkt i temana som vi också hade kunnat göra är att vi vill använda SAS genom hela kursen. Vi vill kunna använda samma kommando utgå ifrån Themes-katalogen när vi skapar de olika teman som vi kommer att skapa i resten del av kursen. Så vi vill inte installera massa paket på massa olika platser i vår katalogstruktur och därför så är vi i Themes då när vi gör det. Då utgår vi då från Themes varje gång vi ska kompilera då vår SAS-filer. Som vi ser här. Och här lägger vi ut här. Det hände lite grejer. Det var inte riktigt väntat. Varför gör vi det? För det fanns en node modules redan. Det var lite synd. Då tar vi bort det. Så. Och så kör vi helt enkelt bara kommandot igen. Då fick vi en lite mer rimlig npm init-fil här. Eller en package.json-fil. Vi ser här att den har fått ett namn, det är Themes, den tar bara katalognamnet, har fått en version, en beskrivning och så. När vi lite senare i JavaScript-kursen, när vi kommer till webapp-kursen, när vi kommer till JS-ramverkskursen nästa år eller nästa år, då kommer vi titta lite mer in på sådana här NPM-paket. Den här filen används även när vi vill publicera saker till det här package registry som finns på NPM. js.org tror jag det. Då kommer man använda namnet då lite så. Så den kan vara bra att förstå den här filen lite grann, lite längre fram. Just nu så antar vi bara att det här kommer fungera på ett bra sätt. Sen vill vi installera alla de här paketen som vi har här. Så vi ska se om vi kan få med dem. Och kommandot blir då npm install och sen kör vi minus minus och sen har vi save och sen har vi minus dev. Det står då för att vi vill spara den, men vi vill spara den som utvecklingsdependencies. Det kan vara bra att göra en uppdelning här. När vi jobbar med JavaScript så vill vi ha vissa paket som vi använder enbart under utveckling och vissa paket som ska följa med och installeras under produktion också. Och det är därför vi vill kunna göra den här uppdelningen i dev dependencies och dependencies. Det är inte så viktigt just nu egentligen, men det kan vara bra ändå att göra den här uppdelningen. Så därför så gör vi det på det sättet. Så ser vi här att skriver vi ett package.json, vi kan göra det med cat. Så ser vi att skillnaden då mellan den vi såg innan och den vi ser nu, det är att vi har fått in ett attribut till som heter dev dependencies. Och där har vi då de här fyra paketen
som finns här. Ni ser ju här att det skiljer lite på versionsnumrarna mot det som finns här och det som finns här. Det gör inte så mycket. Vi har fått en version av det här verktyget, eller de här olika verktygen som vi har där. Vi kan väl ta verktygen lite kort. Normalize.css är ett lite CSS som nollställer stilarna i de olika webbläsarna. Så att vi, när vi börjar utveckla, kan utgå ifrån att skriver vi en sak så kommer det se likadant ut i alla webbläsare, vilket är väldigt smidigt. SAS är den här preprocessen. Så den tar CSS-filer eller SASS-filer, lite beroende på hur man har valt att göra. Och gör om det till CSS. StyleLint och StyleLint Config SAS Guidelines är precis som vi tidigare har kört DB Web Validate, så vill vi ju validera att vi skriver kod på rätt sätt. Vi kommer göra det med ett eget skript, så ni också får se hur man kan göra ett eget skript som heter då, där vi då använder oss av då StyleLint för att kolla att ja, men vi har skrivit det enligt vissa regler. Så det är därför vi vill ha med programvaran StyleLint och den här konfigurationen. Sen vill vi kunna köra lite olika skript. Vi vill ju kunna linta, det vill säga vi kollar att allt ser bra ut, vi har skrivit koden på rätt sätt. Och sen vill vi kunna göra om vår style.css till style.css. Och vi vill kunna göra även en minifierad variant av style.min.css. En minifierad variant av CSS är där vi tar bort alla mellanrum, vi tar bort alla radbrytningar, vi tar bort alla kommentarer. Vilket då gör att filen blir mindre och det gör då att den mängden data som vi behöver skicka från en server till en klient när vi efterfrågar den, även det minskar. Så vi tar de här tre skripten och sen letar vi reda på skripttaggen. Vi kanske ska öppna upp filen här också, code. Jag skulle öppna en ny themes, men det fick bli nu. Och sen tar vi helt enkelt här i package.json. Sen letar vi upp scripts-tacken här. Just nu så ligger det bara en sån dummy script underskript som skulle skriva npm-test, så skulle den skriva ett error note test specified. Sen skulle den avsluta. Nu väljer vi istället att lägga till de här tre skripten som vi har. Så vi har lint, style och style.min. Och de kan vi då köra genom att skriva npm run lint, npm run style och npm run style minus min i terminalen. Om vi står här då. Så vi kan väl testa att köra npm run lint. Det kommer säkert komma något felmeddelande om att den inte hittar några CSS-filer. Så låt oss helt enkelt skapa några sådana så vi också får se resten av det här. Som jag sa, vi använder StyleLint som validering, så vi kommer inte köra DB Web Validate, vi kommer köra npm run lint. Det här npm run lint är något som man förmodligen hade om man i vanliga fall inte har DB Web skriptet eller DB Web CLI:t, så hade man gjort på det här sättet som vi kommer göra i den här kursen, där man sätter upp en egen lint där man kollar så att det man skriver ser bra ut. Speciellt om man skriver kod tillsammans med andra, så är det viktigt att man har gemensam syn på hur bra koden ser ut om man kör sådana här automatiserade verktyg för att se till att det faktiskt blir så att det ser likadant ut. Så ytterligare verktyg som gör att det blir lättare för oss att kommunicera med varandra. Att vi skriver koden på exakt samma sätt. Gör det, vi får lättare att läsa den. Vi får lättare att förstå hur andra har tänkt oss. Liknande. Ja, fråga här. Just i det här fallet så kör vi ju StyleLint. Den kommer bara att köra det för CSS:en. Sen har vi ju i tidiga kurser även kört validering på HTML:en. JavaScript kör ni ESLint och vi kommer att köra PyLint, till exempel har ni ju kört i Python och så vidare. Så för de allra flesta programmeringsspråk och sådana här
CSS är inte riktigt ett programmeringsspråk, men liknande, så finns det sådana här linters som gör att man kan kolla att man skriver kort på specifikt sätt. Så ja, just i det här fallet är det bara för CSS. Och det är det vi är intresserade av att kolla i det här sammanhanget. För att vi inte ska kolla allt möjligt i några node modules, filer och allt sånt här, så vill vi exkludera vissa filer. Vi vill prata om vilka regler som finns då för den här linkningen vi gör. Och ofta så sparar vi då i en fil som heter linkens namn, så styling, sen skriver vi rc och sen .json. Det finns för eslint, rc.json och så vidare. Och där har vi då både regler då för den här linkningen som vi vill göra. Den här pratar om att vi har indentering på 4. Ja, inte särskilt mycket. Det viktigaste är väl egentligen vilka som ignoreras här som vi inte vill titta på. Så, vi sparar den. Skapa fil, spara den. Och då är det dags att börja köra de här. Kör den här olika, eller vi ska se om vi kan komplera den här SAS-filerna till då en CSS-fil. Så jag tänker att det första vi gör, det är att vi skapar den här filen themes.conal2.scss-style.scss. Så vi öppnar upp Qsman 2, skapar en ny mapp som vi döper scss, och i den så skapar vi en ny fil som då är style.scss. Det här blir vår utgångspunkt för allt. Det är den här vi kommer importera alla andra moduler in i. Ni kommer säkert se den i andra sammanhang som att den heter base.scss eller liknande sådana namn. Vi väljer att döpa den till style.scss då vi vill kompilera innehållet i den här filen till en style.css. Så tar vi det som finns här och kopierar in. Så det första vi hämtar är då den här normalize CSS-filen. Och när man använder sig av en sån här normalize så vill man alltid lägga den längst upp så vi vet att stilen är nollställt. Och sen kan vi börja påverka. Och då behöver vi även skapa tre filer. Vi behöver variables, block quotes och code. Så jag tänker att vi gör det. Så vi kan väl gå in till Conal 2. Och sen skapar vi då filerna variables.scss, blockquote.scss och vattencode.scss. Så. Och då har vi då de tre filerna som vi då vill importera in till den här. I övningen består då att vi kan gå till vår CSS-fil style.css och typ längst ner så finns lite olika kod för då de här som vi kanske vill ta med oss vidare så vi inte kan låna lite här. Så vi tar till blockquote, tar vi den filen. Så, och sen kör vi, hoppar vi tillbaka. Var det någon som började? Så. Vi öppnar upp style.css här. Och sen hämtar vi den som skulle ligga i code. Så öppnar vi upp code och klistrar in den också. Fick inte bort mellanrummet där. Så då har vi lite att utgå ifrån och sen behöver vi ju lite innehåll till den här. Ja, finns där. Oj. Till variables-filen också. Så då tar vi de som finns här. Det här är ju alltid något som vi skulle kunna ändra på. Det är väl det som är tanken när vi ska göra. Hej då.
Så vi plockar det och lägger det här, bara så vi har någon form av innehåll. Som vi ser här så skriver vi variabler med hjälp av ett dollartecken. Det är väl något vi känner igen från PHP. Och sen skriver vi variabelnamnet, ett kolon, och sen skriver vi värdet då. Och när vi sen ska utnyttja det så använder vi det istället för egentligen att skriva det som vi i vanliga fall hade skrivit. Så som vi ser här så ser vi ju att det står background color colon och sen skriver vi variabelns namn. Och det som händer då är ju då att värdet från variabeln ersätts här. Så istället för att skriva färgen så skriver vi då variabelns namn. Så vi hoppar in i style.css och så lägger vi till den här vanliga CSS-koden där då. Och så tänker jag att det är lika bra att vi hoppar hit. Så ska vi hoppa tillbaka några steg. Och sen kör vi npm run style. Och där tar vi då en liten titt på vad som händer. Som vi ser här så försöker den kompilera. Den försöker plocka sig igenom då style.css och se till så att allt blir rätt. Nu var jag lite slarvig här och döpte min fil bara till blockquote istället för blockquotes. Och då blev det ju då fel med den här importen då. Och ja, det var ju ganska mycket med flit så vi fick se ett sånt här felmeddelande. Så när ni får ett sånt fel om att det går inte att hitta det här style-sheetet så vet ni att det på något sätt har blivit fel med då de här olika namnen vi har gett dem. Så vi kör istället att vi har filen blockquote.css, så vill vi ju importera blockquote. Det är väl sån här fel som vi i vanliga fall också har fått. Nu ser vi att vi med det här kommandot så kör vi kommando sass och sen tar vi kommando 02 sss style.sss. Om man inte döpt den till kursment 02 men till någonting annat så är det viktigt att man i skripttaggen i package.json-filen här byter ut från då kursment 02 till det som vi ju vill att det ska vara. Så vi tar väl en liten titt på då hur den här CSS-filen då ser ut. Här ser vi då att det allra första som händer är att vi plockar in den här normalize.css-filen. Sen lägger sig längst upp. Och ja, det är ganska mycket som ingår i den här normalize.css-filen. Sen ser vi att vi kommer ner, där importerar vi ju då våra blockquotes. Innan dess så hade vi ju variablerna. Men i och med att variablerna bara var variabeldefinitioner så finns de ju inte i CSS-filen i och med att vi inte har variabler på det sättet i CSS-filen. Jag vet att det har tillkommit men de ser inte ut på samma sätt som i CSS. Men det som då har hänt när vi då kommer ner till här, det är ju då att variabelnamnen då har ersatts med den faktiska färgen som ju faktiskt fanns under värdet i då variabeln. Och vi ser att det här blir färgade igen, de vi tittade på förra gången med det här. Den här. Ja, vad heter det? Pluginen jag hade installerat. När vi då laddar om så ser vi att det händer absolut ingenting. För vi har ju fortfarande inte konfigurerat upp att vi vill använda det nya Cushment 02-temat. Så vi hoppar till... ja. Vi stänger väl ner code då och sen hoppar vi tillbaka ett steg och sen öppnar vi i code kanske. Och det som väl är den stora fördelen här är ju att vi kan ha en 5-6 olika teman som vi kan ha liggande under tiden. Och då kan vi då byta mellan dem om det är något som knasar helt och hållet och vi vill se att det fungerar i det gamla temat. Då går vi till config.yaml och sen byter vi ut temat här till Cushment 02. Och när vi sedan laddar om så händer det ju massa saker. För det första så ser vi att vi flyttar ut helt till sidan. Vi får en liten annan ordning på hur
saker dyker upp här. Och vi får en lite annan text typsnitt här då. Så vi ser att vårt nya tema fungerar. Vi ser att vi får någon form av nollställning av stil då. Och vi ser att det liksom rullar på. Vi kan väl också testa med då npm themes och npm run lint. Och vi ser att det går igenom. Än så länge har vi ju inte gjort några knasigheter. Men vi kan väl testa att introducera någon form av fel i vår i en av våra SAS-filer här då. Om vi tar blockkod och så gör vi så. Det känns som ett ganska orimligt fel, men då får vi då upp att i filen blockkod.css på rad 3 karaktär 3 ser vi att vi borde ha 4 spaces istället för då. Vad som är nu, och då får vi då gå till vår fil och åtgärda det. Och de felen vill vi ju självklart inte ha. Vi vill ju skriva vår CSS på ett vettigt sätt som uppfyller de här reglerna som vi har satt för kryssen. Det var CSS. En rekommendation när vi skriver CSS eller SAS, det är att man delar upp sin kod i väldigt många små moduler. Det gör det väldigt mycket enklare att felsöka. Det gör det väldigt mycket enklare att jobba med koden sådär överlag genom hela kursen. Så det kan vara en bra sak att göra. Att man helt enkelt bryter ut och delar upp. Vi kommer imorgon på föreläsningen titta på lite olika konstruktioner som gör att vi kan jobba med SAS på ett bättre sätt än just bara. Än så länge så har vi bara sett på att vi kan dela upp det i olika filer. Kompileras till en stor fil och sen har vi tittat på variabler. Men vi kommer även titta på scoping imorgon. Vi kommer titta på det som heter mixins och sen kommer vi titta på det som heter funktioner imorgon. Vilket är rätt trevliga saker man kan jobba med då i SAS. Det blir på morgondagens föreläsning och sen är det ju självklart viktigt att ni jobbar med det här och ni kommer få fler möjligheter för tid att jobba med SAS. Så ni kommer även få möjlighet att jobba med olika CSS-ramverk som är baserade på SAS då. Och de allra flesta CSS-ramverken ute i världen, Bootstrap och Foundation och allt vad de heter. Någonstans i bakgrunden så ligger det SAS och Snurra som då exporterar till de här filen som vi laddar ner i slutändan. Och man kan även själv liksom påverka med hjälp av SAS då. Jag tänker att det vi ska göra idag det är att vi ska försöka få till någorlunda bra typografi för den här sidan. Vi ska prata lite om de olika delarna av typografi och vad som ingår. Så ska vi testa att importera även ett typsnitt som är utanför då vad som finns förinstallerat på de allra flesta datorerna. Så jag tänker att det vi gör här, det är helt enkelt att vi tar bort det här så vi slipper den här hemska blå färgen och sen kör vi, ska se om vi kan köra style igen. Ska se, kan väl säkert titta imorgon på om vi kan få igång en sån här watch-grej där man har minus minus watch och man då kan få till att varje gång man gör en ändring så ändras CSS:en också. Vilket kan vara trevligt istället för att sitta och köra om kommandot hela tiden. Ett sånt ska vi väl försöka få till. Det kommer inte bli just idag. Jag har laddat in en text av danska författaren H.C. Andersen, den fylla ankungen. Och jag tänkte att vi skulle försöka få till det här på ett
på ett ganska så bra sätt. Så vi börjar väl med att titta på vad är det egentligen som vart den här ligger. Och vi ser ju att den ligger i klassen main. Och det är ju då den containern som vi då kan börja anpassa lite. För att ha det så här brett på en skärm är ju inte direkt bra typografi, om vi säger så. Det finns på dbweb.se och under design så finns det en guide som ni säkert redan har märkt. Vi använder den både förra och i denna. Och här har vi då typografi. Och här finns lite olika saker som vi då kanske vill vi tittar på. En hel del av det här är baserat på vad som finns i Typography Handbook. Jag kan verkligen rekommendera den här. Den är väldigt kortfattad. Den är väldigt trevlig, snabb guide till hur man jobbar med typografi på webben. Och det här är nog en sån sak som jag skulle rekommendera man lägger till som någon form av bokmärke i webbläsaren. Jag återkommer till den åtminstone en gång i veckan bara för att kolla upp saker. Och precis som det är så är det ju en sån här referensguide. Så man behöver inte kunna det som står här. Man behöver veta vilka saker som gäller. Vilka principer som gäller. Sen kan man alltid komma tillbaka till den här Typography Handbook och läsa igenom den för att få det uppfräschat i de här sammanhangen. Så här står lite om hur vi ett visuellt hierarki. Så vi har ju rubriker av olika storlekar. Det kan vara bra att använda sig av det. Hur vi väljer typsnitt. Och sen det som väl kanske är viktigast kan jag uppleva. Det som gör störst skillnad är det här med relativa enheter. Både ur tillgänglighetsperspektiv. Vi vill ju absolut inte sätta vår typsnitt i en fast storlek, vilket gör att det blir väldigt svårt för dem som har dålig syn att förstora eller förminska text om det är det de vill. Så därför så vill vi använda oss av relativa enheter så det blir väldigt mycket enklare för sådana som har lite dålig syn att förstå och förminska texten på ett enkelt sätt. Och sen vill vi få till det här med vertical spacing eller vertical rytm som vi kallar det på svenska. Där vi lite återkommande marginaler gör att texten flyter på ett väldigt bra sätt. Det på något sätt hamnar, nu har vi inga rader på skärmen men det på något sätt hamnar på raderna ändå. Den försvann ju i och med vi klickade. Men i guiden så finns det, vi ser om vi kan hitta typografi. Så finns det ett sånt här exempel på det här med vertikal rytm. Där vi har en dålig text som ser ungefär ut som det på min sida. Men då kan vi då lägga till den här vertikala rytmen. Där vi ser hur vi återanvänder en marginal på samma sätt. Vi återanvänder samma radavstånd överallt. Eller multipla av det. Och när vi då slår på det här gridet. Så ser vi hur texten hamnar på radarna, vilket den skapar någon form av liksom lugn och ro i då gränssnittet. Och det är därför vi vill ha det på det här sättet. Vilket kan vara ett trevligt sätt att liksom känna att det känns bra när vi har skrivit texterna. Och vill man lägga till det så kan man hämta koden härifrån. Det är inget som behövs överhuvudtaget. Men jag tänker att det vi gör det är att vi tar och så skapar vi en ny fil som heter import typography. Vi ligger den ganska högt upp där den kommer påverka ganska det mesta som vi egentligen har på webbplatsen. Så det är väl något man kan tänka lite grann i de här CSS-filerna.
eller CSS-filerna, att påverkar man generella objekt så vill man lägga högt upp. Är det mer specifika element så kan man lägga längre ner. Sen kan det vara bra att ha såna här normalize, variabler, lite sånt allra längst upp i texten. Då behöver vi också skapa en new file som då heter typography.scss. Och då vill vi alltid se till att när vi en användare har gjort en inställning för textstorlek i webbläsaren. Det går ju att via inställningen någonstans här. Ställa in vilket standardtypsnitt som man vill använda sig och storleken. Så vill jag att jag alltid får webbläsare med standardstorlek 24, så kan jag ställa in det i min webbläsare. Och då kommer så ser vi direkt utan att jag egentligen har gjort något med min hemsida, så blir allt större på sidan. Och det här är ju något som vi vill respektera genom att sätta textstorleken på ett bra sätt då. Vi vill inte liksom skriva över den. Och det gör vi allra bäst genom att vi kan ta bort det igen. Det blev hemskt. 16. Man kan utgå ifrån att de allra flesta har inte har varit inne pillar här. Men vissa gör ju det. Vissa är så illa tvungna med tanke på att jag som är 36 även börjar märka av det. Med dåliga ögon och syn som inte riktigt funkar som det kanske borde. Så det kan vara bra att veta att den möjligheten finns. Och att vi absolut inte vill skriva över den här standardinställningen. Och det har verkligen något att göra med då tillgänglighet för användarna. Så jag tänker att det som får vara grunden i vårt typografi är då de här tre reglerna. Att vi sätter HTML font size 100%, det vill säga så skriver vi inte över någonting i användaren. Är det på en stor skärm så vill vi faktiskt förstå upp det lite grann. Men den skriver fortfarande inte över inställningen, den bara förstår texten. Sen den här. P står för paragrafer eller stycken. Och vi vill inte gå allt för långt från en M. Skriver vi font size 100, font size en M, så får vi de här 16 pixlar. Det är det som liksom är grundinställningen. Skriver vi 1,2 så får vi 16 gånger 1,2, vilket då blir 18 kanske. Skriver vi 2M, 32 pixlar blir då storleken. Så de här M är ju utgår ifrån den här som vi ställde in i webbläsaren på grundstorlek. Ja. Så ifall det står du ifall en användare andra av onsiden, om webbläsaren 24. Frågan var om en användare ändrar standardstorleken till 24, så blir NM 24 punkter eller pixlar. Så det är så det funkar. Vilket är så man kan ju ändra lite, se hur om en designer av webbplats faktiskt använder det här, eller om designern har skrivit 16 pixlar. Vilket då inte gör att man kan ändra då standard eller förinställda. Och det är det, bland annat därför vi vill använda oss av de här relativa enheterna. Jag gillar när det är lite stort, så vi sätter 1,1 m blir då 17,6 pixlar. Vi kör in npm runs där. Och vi ser då hur det kanske inte påverkar så super mycket, men det blir lite större texten då som IP:erna. Det var nog inte den här vi egentligen skulle.
Läsbart typsnitt, vi kommer till val och typsnitt om en liten ögonblick. Just nu så fortsätter vi bara med det här standard typsnittet vi har i webbplatsen. Bredd på text då. När vi har en sån här enhet så är vi ju väldigt mycket begränsade. En sån enhet. Liten enhet så är vi väldigt mycket begränsade av vilken bredd vi har på skärmen. Helt enkelt. Men när man har en desktop eller en bärbar dator så finns det ju till och med såna här widescreen skärmar som är både 40 och 60 pixlar breda eller tum breda. Och då kan vi ju egentligen ha hur bred text som helst. Det blir väldigt, väldigt, väldigt svårt att läsa en rad som går från en sida till en annan sida på en sån här ultra widescreen skärm. Så därför så är det väldigt viktigt att vi faktiskt sätter det här någonstans. Och någonstans runt 60-90 tecken är ett bra radlängd. Och då kan vi ju direkt säga att ja, men vi har ju enheten M. Den vet vi ju är definierat som storleken på M. Så varför inte använda den när vi sätter bredden på sidan? Så går vi till Typography Handbook och så tittar vi på containers. Så ser vi här då att definierar vi container som max width 67 rem och sen sätter vi en padding left på 1,5 rem och 1,5 rem så hamnar vi på 64 rem. Vilket ju då ligger perfekt inne i det här intervallet 60-90 som vi någonstans var ganska så intresserade av att faktiskt hamna på. Så jag tänker att vi tar den här regeln och sen anpassar vi det in till då vår som ju då inte hette container men som hette main istället. Och så tar vi väl en titt på hur det ser ut. Ja. Vad är skillnaden mellan M och M? M är relaterat till föräldraenhetens textstorlek, så har vi satt en container runt P som ju i det här fallet är main. Och om jag sätter font size 32 pixlar här. Och vi då har en P inuti den här main så kommer P storlek vara 1,1 gånger 32. Så använder vi M så är det föräldra elementets textstorlek som vi använder oss av. NM är då föräldra elementets textstorlek. Använder vi REM så är det root elementets textstorlek, det vill säga HTML, som vi ju satte till 100%, vilket då blir 16 pixlar. Så REM är root M, så det vill säga hur stor är det i root-elementet som är HTML? Då har vi 16 pixlar. M är föräldraelementets textstorlek. Så har vi en main P. Och vi har satt en M där. Och textstorleken i main då är 32 pixlar. Då blir en M 32 pixlar. Men en rem. Hade vi satt rem här. Så hade det blivit 16 pixlar. Det är något man behöver lära sig och det tar lång tid och det är väldigt, jag vet inte varför man gjort det så krångligt. Men det är så det. Och det behöver inte vara något ni har lärt er i eftermiddag. Jag har fortfarande ibland lite svårt att förstå hur det egentligen, vad det är som gäller. Det man kan säga är att för textstorlekar använd M. För alla andra storlekar, till exempel margins och sånt, så kan man använda rem i större utsträckning. Då ser man till att det blir enhetligt på hela sidan. Det är väl en ganska bra regel. Så låt oss kompilera om det här. Och så ser vi vad som hände på sidan. Vi fick en lite mer, låt oss säga.
trevlig storlek på texten, det är lite smalare. Jag kan tycka att vi kanske bör centrera den också. Kan det vara en trevlig liten grej, och vi kan göra det med på enklast möjliga sätt genom att säga margin 0 auto. Och en Pemron style. Och sen vill vi ladda om, och så fick vi den i mitten på sidan istället. Hamnar väl hyfsat bra här. Då vill vi då sätta igång med det här med att vi ska försöka få till så vi har lite bättre radavstånd. Vi har lite mer enhetlig text då. Så vi hoppar till brett på text. Då vill vi då ha vertikalbrett. När vi läser text så vill vi ha ett lagom stort avstånd mellan raderna. Just nu är det nog lite väl tight. Vi ser att det kan vara lite svårt att, speciellt om vi hade haft ett långt stycke, att kanske hoppa till nästa rad, eller om man hoppar två rader eller liknande. Någonstans mellan 1,2 och 1,5 av textstorleken bör man använda som radavstånd. Och vi hoppar då in i koden. Och det vill vi definiera radavståndet för body då. Och använder vi line height. Och vi kan ange det som en specifik specifik storlek, en konstant storlek, eller vi kan ange det som en multipel av då vad vi nu vill använda. Och jag brukar använda någonstans 1,4. Det brukar bli en bra storlek. Och så ska vi köra en Pemron style. Och vi får lite större radavstånd då mellan raderna. Bör bli lite lättare att läsa. Så, för att det här då ska slå överallt så vill vi även använda oss av då de här margin bottoms. Och nu är det då tanken att vi ska se om vi kan använda oss av några av de här variablerna som vi har sett tidigare. Så vi hoppar väl in i variables-filen. Sen hoppar vi till baseline height. Och där anger vi då 1,4. Och sen vill vi ha base font size. Och där hade vi då 1,1. Så. Nu är det då väldigt enkelt att vi då i vår typografi .css. Egentligen så kan vi ju göra det ännu smidigare. Och ofta så pratar man om det som heter ett magic number då. Som då är baseline height gånger base font size. Och det är det som blir vår, ska vi säga, det är det som blir avståndet mellan styckena. Det blir det som blir vårt någonstans grundenhet på sidan. Och i och med att vi har ett lite smartare CSS, i och med att vi använder oss av SAS, så kan vi utföra matematiska operationer då mitt inne i här. Vilket är ganska så smidigt. Så då har vi då magic number som då blir baseline height gånger base font size. Och det blir då 1,4 gånger 1,1m, vilket då blir 1,5 någonting m. Den klarar liksom av att lösa enheter. Den hade även klarat av att lösa enheter om vi hade haft en enhet på baseline height, vilket vi inte vill ha. Vi vill ha det som multipla. Hade den klarat av att lösa enheterna också. På det sättet är den rätt smart. Då kan vi ju då här byta ut till baseline height. Vi kan här byta ut till base
font size. Och sen vill vi ju då, när vi har vår här, vill vi ju då istället ha vårt magic number. Så vi får en enhetlig avstånd under då våra stycken. Så vi kör om vårt style. Och vi laddar om, och inte den sidan, men då den här sidan. Och då blir det lite större avstånd mellan styckena, och det vilar lite då på de här raderna som vi har sett ner här igenom. Ja. Hur kan du räkna, eller hur kan du multiplicera en nummer med en vanlig nummer om du kollar på variabler? Jag kan säga att det står ju baseball här 1,1. Ja. Och baseline här 1,4 bara. Ja. Frågan är om hur jag kan multiplicera två siffror som har olika enheter. Och det som den gör är att den plockar med sig enheten vidare. Så det som det blir är ju 1,4 gånger 1,1. Och sen med enheten m på slutet bara. Så kollar vi i style.css-filen. Så bör vi ju någonstans kunna hitta den här typografi-delen. Och så ser vi att det blir då. Det som resulterar här blir då 1,54 m, som då är då den här enheten som vi då vill använda så. Ja, fast om vi går in i variables i CSS. Ja. Vi har ju använt baseline height och typografi i CSS. Ja. Har vi inte lagt en enhet där? Hur blir det här? Att det är en rem eller pixel eller något annat? Lineheighten blir bara en multipel av radens textstorlek. Och vi vill ange det som en multipel av textens storlek. Så det blir... Nej, inte på lineheight. Den blir bara en multipel av hur stor texten är. Och gör så det som det avståndet. Så den, just lineheight vill vi inte ange en enhet för. Vi hade ju lika gärna kunnat säga att den ska vara 1,4 gånger då 1,1. Vi hade lika gärna kunnat säga att den skulle vara magic number i line height. Men i och med vi har möjligheten för att bara ange det som en multipel, så behöver vi inte göra det. Och det räknas nu säkert ut i webbläsaren. Vi kan kolla. Om vi kollar under, ska vi säga, här kollar vi att här ser vi att den räknas ut till att den blir då 27,7167 pixlar baserat på att typsnittstorleken är 19,8 pixlar och sen gånger man på 1,4 där. Skulle vi kunna göra, om vi går in i början på CSS. Så det jag förstår är att när du multiplicerar de här två cyklerna, den här enheten som är i slutet av den andra varianten kommer att läggas i den här som är magic number. Ja. Och så har räknat 1,4 gånger 1,1. Och så tar den enheten och lägger i. Ja. Sen vill vi ju försöka återanvända det här magic number i andra sammanhang också. Så till exempel om vi har block quote, så kanske vi vill citat, så kanske vi vill att även här ska det finnas någon form av margin bottom. Och då vill vi ju då också använda den här magic number. Och likadant för då code, där vi säkert förhoppningsvis har. Här har vi ju då marginalen runt om. Ofta så är det väl i den här pre-taggen vi vill sätta, nej, på code-elementet vi vill sätta då margin. Men när man hela tiden igenom all sin kod återanvänder de här magic number för att skapa de här marginalerna neråt,
Och en sak man kanske vill göra är ju att man förstår rubriker H1, till exempel vill man ha en multipel av då det här magic number. Och då kan man ju då i, om vi har H1an, vill vi ju då ha att kanske font size är 3. Och sen vill vi då använda oss av margin bottom. Och då vill vi då ha magic number. Och då kan man ju då använda just i och med det inte är något vi vill återanvända särskilt ofta, så vill vi då ha margin number, magic number gånger 2. Och då behöver vi en npm run style. Alltså vet jag inte om jag har någon. Då ser vi ju då att avstånd blir väldigt stort här i det här sammanhanget. Så lite så kan vi tänka när vi jobbar med då det här magic number och den här vertikala rytmen. Nu är det ju inget jättevackert typsnitt och det är ingen jättevacker sak här, men jag tycker ändå att det blir ett bättre flöde i texten som vi då jobbar med efter de här reglerna. Och det är bland annat sådana saker som jag tycker att ni bör efter den här kursen ha som en del av era teman när vi har jobbat igenom kursen 2. Jag lovade att vi skulle försöka skaffa lite nya typsnitt, så låt oss gå till fonts.google.com. Det finns massa olika sidor där vi kan hämta. Jag tycker den här är ganska så smidig att hämta ifrån, och där kan vi ju då hämta olika typsnitt då. Och så tar vi väl en titt på hur vi kan importera dem i vår SAS-filer och då ladda om sidan och visa de här olika. Ta bort de här som redan fanns. Och sen kan man välja lite olika kategorier. Vi kanske vill ha ett serif-typsnitt. Serif-typsnitt är de här små fötterna. Som vi ser till exempel finns här. Där har vi sådana fötter på. Och är det sans-serif på franska så är sans ytan. Så då är det ytan fötterna. Så vi kanske vill ha ett serif-typsnitt för brödtexten och ett sans-serif-typsnitt för rubrikerna. Så jag tänker att vi väljer då först ett serif-typsnitt som vi vill ha för vår brödtext. Det vill säga de stora textmassorna. Och sen väljer vi ett sans-serif-typsnitt efteråt. Vi kan väl ta det här till exempel. Det som är viktigt när man tittar på typsnitt och läsbara typsnitt är att man till exempel tittar på hur stort är utrymmet inne i ett O, hur stort är mellanrummet mellan toppen och botten av ett C. Det brukar vara bra tecken på att det är ett läsbart typsnitt i och med att vi vill ha så stora skillnader på till exempel C och O som möjligt, så stora ytor in i ett E så det inte ser ut som ett C. Det tycker jag det här Laura till exempel är ett ganska ganska bra sätt att använda sig av. Varför? Tidigare fanns det bara en knapp där man kunde trycka. Ska jag dra eller vad ska jag? Så, och sen väljer vi även ett sans-serif typsnitt för rubrikerna. Vi kan väl inte brukar vara ett trevligt väldigt läsbart typsnitt. Så vi tar väl regular. Och sen här ute i högra kolumnen. Så väljer vi då den här import. Flytta undan min bild lite. Vi väljer då
import och sen kopierar vi helt enkelt där. Och sen tar vi och så lägger vi in den i koden. Och jag återkommer till den frågan som finns i chatten där. Sen lägger vi den längst upp. Och sen behöver vi ju då beskriva då för webbläsaren eller för vår CSS vad vi vill använda då för font family. Och där vill vi ju då ha font family och här vill vi ju då ha inte. Ofta så brukar det faktiskt finnas här lite. Jajamän. Vi tar väl kopiera båda två. Och så klistrar vi in dem här. Och då vill vi ju ha sans-serif-typsnittet som vårt för rubrikerna. Och vi vill ha det här serif-typsnittet som någon form av för dem brödtexten. Även det här hade man ju kunnat lägga som variabler, vilket kan bli väldigt smidigt när vi ska göra i Cushman 4, ska göra två olika teman, så kan man på ett väldigt enkelt sätt ändra saker genom att bara ändra i variabelsfilen. Men så länge så lägger vi det här då. Vi kör om det. Anledningen till att vi skriver inte komma sans serif eller lora komma serif är att vi har sån här fallback typsnitt. Så klarar webbläsaren inte av att läsa inte så kommer vi få standard sans serif typsnittet, vilket på en Mac är Helvetica, på Windows är det, vad kan det vara? Någon form av Arial misstänker jag, på Ubuntu är det någon form av Verdana eller på Linux. Har man ett serif-typsnitt så är det Times New Roman på de flesta plattformar. Kan vara bra att veta. Speciellt vilka typsnitt man kanske ska undvika att använda om man vill sticka ut lite. Så ska man inte använda standardtypsnitten. Vi kör om style. Och sen laddar vi om sidan. Och ofta så brukar det vara mitt... min starkaste rekommendation, om man vill sticka ut så ändrar man typsnitt på webbplats. Då är man, ganska långt. Och vi ser det igen. Lite närmare känsla. Här i då. Sammanhanget. Jag tror faktiskt att vi har gjort lite fel här. Här bör det nog vara rem istället. I och med att vi vill använda det som de här marginalerna. Och det blir lite väl mycket om vi använder M. Vi kan till exempel se den på den här. Marginalen som blev här under som ju påverkas då av att det här föräldraelementets storlek var 3m och det blev lite mindre när vi väl sänker det till rem. Det här är ett sådant exempel på där vi vill använda rem så vi får det enhetligt över hela sidan. Det här var jag tänkt visa idag. Det var en fråga här i chatten. Du använder margin 0 auto för att centrera texten. Men vad är skillnaden på det och att använda sig av till exempel text align center? Det som blir skillnaden är att i det här fallet så centrerar jag hela containern och inte bara texten. Så det som flytts in är ju då inte bara texten men då hela det här main elementet som vi har här då. Då ser vi att det är hela elementet som det, där det gula är marginalen som läggs per automatik ut på sidorna och sen är det lila är då paddingen och det blåa är då själva content för enheten. Så det är den stora skillnaden på margin och text align center. Jag hoppas att det här har varit en bra introduktion till SAS och till typografi lite sådär snabbt. Jag kliver ur Zoom och sen hoppar in i Discord i H430 ljudkanalen där. Så vill man dela skärm och lösa problem antingen i Cushman 2 eller Cushman 1 så är man välkommen där. Annars så går jag en liten runda här i sal också.
en fråga här. Hur gör du för att få upp några verktygsfältikoner i mitten på skärmen? Jag förstår inte riktigt den frågan. Verktygsfältsikoner. Ja. Jag stänger i alla fall av inspelningen här.